chansen Kalle Östman. Högström beredd vid blålinjen. Eklund. Med det här skottet och rekviterat. Mål i powerplay. William Eklund gör 1-1 för Djurgården. Ja, då får man utdelning i sitt powerplay. Som varit ett tydligt fokusområde här under landslagsuppehållet. Djurgården kvitterar. William Eklund med 1-1 målet. Återigen Eklund som är ett hot för HV att ha en spelare där. Och det är bra passning och Linus Andersson hittar rätt. Det är powerplaymål igen ifrån Djurgården. Andersson ger gästerna ledningen med 2-1. Bakshani gör det där bra för just Weinstow som missar pucken. Ja, kommer här om William Eklund. Bra läge, tar sig från skott. Det är mål! William Eklund hittar rätt. Smitter förbi en Malmö-spelare strax innanför blå linjen. Mycket yta och så hittar han med bort i stolpen en lucka hos Alsenfelt. Pettersson spelar fint här då, vackert agerat och video upp ett mål när Kalle Östman kan hitta rätt igen. Oj, vilket anfall av hemmalaget som öppnar upp och spelar ut. Och då är det öppet mål för Kalle Östman och det femte målet för säsongen.